snabb uppvärmning alltså. Jag ser dem inte gott. Jag såg inga andra. Vill du ha en crossbow med quiver? No. All right. Extra två väst här. Nej, det var inte alls det. Jag hade råkat tagga upp den två gånger. Ja, vi har typ 500 att ta oss. Okej. Jag har två visst. Ja. Ooh, vad är det? Skott. Grizzle tip. Bottenvåning. Roger. Har du någon scope? Ja, jag har en extra. Jag har en trea på umpen jag kan ge dig. Nej, jag har en trea på umpen. Jag vill inte ha den. Okej. Okay. Kolla, den droppen då. Vilken? Okay. 800 meter bort, 285.
Söker du något till vapenväg eller? Ja, det gör jag. Jag har ju två SMGs just nu. Okej, okay. Jag har en stock åt din Victor. Ja. Så du söker AR sniper. One or another. Så, vad heter det? Se vilka som skjuter i alla fall. 210 i farmen är bort. I can see him run outside. Lite som att skjuta med 3. Droppade all 9 mm i världen här nu. Okej, jag kan inte ta 30 mot. Sitter nu då? Bättre än 3. Nej, 3. Jag kanske fortfarande springer utanför den killen. Kul att skjuta på. Då ska vi till. Eller ja. Okej, så. Du tar en bil och kör till. Åka lite bitar för det är öppet fält. Biker kan sätta mig i släppen av bakom vänster. Vart då? I vägen är bara. Ser ingenting. Vänster. Jag stannar. Ska vi åka... Wherever you are. What? Did you say who in the movie? See the fool? You see the trailer for the movie, yeah? Yeah. Jag är tillbaka. Får du ta ett headset? Det är någon som lyckas hit och börjar snacka med mig. Ja, hej. Det är du där. Jag körde in i ett förstörbart staket, men skadade mig i alla fall. Det roliga var att jag körde igenom 5 segment av staketet och bara en skadade mig. Var den här som flög upp i huvudet på dig? Typ. Jag kör med nya musen, så det är lite skönare. Nu är det bara nya HDMI-kablar jag väntar på. Jag beställde några. Byta ut flertal av de kablar jag har nu. Sounds great. Kanske slipper lite blink-blink. He's over there, he's really close. Oh my god, I'm going back for 2 seconds. So... Det har väl aldrig hänt dig?
Då är 4 first aid. Me too. Hashtag. Hashtag. Violet. Sätt att köra in den sprutan. Här är extra 2 backpack om du inte har dem. Ja, 3. Ja, det är mitt ut, mitt ut. Fordon. Jag kör förbi. Ja, men. Det är bra att hitta den där snäppbössan. No hashtag. This is just awesome. Eller som William sa. Hashtag lull. Doing it for the lulls. Bygget mot cykeln. Oh, hoppa på bak till. Åh, vem ska köra? Ja, just det, det är jag. Körde han upp till hit, eller? Jag tror... Nej, jag har ingen aning. Maybe. Kör runt och kolla. Rensat. Minifjolen till. Ta någon del i den faktiskt. En. AK. Okej, okay. Det finns mycket AK med DP-shot också. Nej, skitsamma. Eller... Byt du. Kan ge lite mer ammo om du vill. Jag har ett extender då. AR-mark. Jag har flashlight till det. Sniper om du vill ha den. Ja, jag har flashlight till ARs så det fungerar lika. Sim but different.
En dricka. You're a stinking sheep, Patty. Okay. Typ där 5-6 eller här. Folk vid en lilla... heter det... Lillskjulet, South East, 2 stycken. En när de ser ut av sniperbäst åtminstone. En har siktat hitåt, sup. Såg han dig? Vet inte, hur han rör sig upp fram till den normalt, så jag tror inte det. Nu går han in när de går in. Går ut igen. Är det lilla huset? Lilla skjulet, Southeast, den som är 400 meter bort någonting. Skjul eller hus? Skjul. Så ett webbkäpp? Ja, det är ett skjul. 2 stycken höger om det. Southeast. Det är inget webbkäpp, 400 kom meter hit, kom hit, kom hit. Kom till mig. No. Oh, vi är i mitten. Nu kör de med bike. Nu en sitter på en bike nu. En sitter och hoppar av den. Du ställer fram en bike redo. Kom inte till var jag står, ska jag peka ut. Nej, jag vågar inte. Nej. Den är my fire on my own. Yes, true. Sätter till min markör där, du kan inte missa den. Och bara kan. Då springer du inte höger om det, 2 stycken. Det är bra att du har bra ögon, för jag ser att det är någonting där, men jag kan inte... Okej, okay. Ser du biken? Eller ja, det kanske inte. Okej, okay. Nevermind. Har du 3 sikter, eller? Ja, det är svårt. Okay. Oh shit. Skrämmer man lite. Sköter genom trädet bladverk så han inte kan se mig. Jag såg benen. Det är typ 400 meter dit. Så den har varit väldigt lång höger flera gånger idag. Mm, okej. Nu skjuter de därifrån. Inte hitta. Det rör sig där. Vid backen, vänster om den. De springer vänster. En kille vänster, ja. Springer ner till trädet. Bakom dig ser jag en bladverk. Han blir beskjuten. Ligger han nere? Nej, jag ser. Han är bakom bladverk för mig. Jag har varit träffad lite i alla fall. En annan bike kommer ut dit. Fan, den killen, det är ett annat gäng. Oh, de skotten kom nära.
Han skjuter hitåt. Jag vet inte vad man siktar på. In fem stycken. Stenen vänster om trädet. Okej. Okay. In fem stycken också. Skjuter höger om fem stycken. Förut ska vi. Vi kan gå till huset. Du springer förbi dig. Gör så. Springer också. Ena sitter instängd i fabrik och duckar. Jag får gå om bakom då. Eller? Öppnade dörren och titta ut. Hans bike ligger där. Kanske sluta. Jag fick skjuta hitåt. Han träffar ingen bra dock. Känns sämre syn. Biken. Han hoppar upp på den. Träffar på den. Right, sure. De åker. Ja. Jag hörde inte vart de tog vägen. Det är skottlossning där borta. Han åkte västerut. En annan bike, buggy som kommer, åkte på vår östra sida. Åkte norrut. Där ser oss. Annat fordon? Jag kör förbi också. Östra sidan om oss. Crash down eller? Maybe. Det är så. Ja, han är uppe vid stenen ovanför. Åh, någon träffade mig. Stenen. Okay. 85. Ovanför den röda bilen här. Fan, bladverket täcket. En annan kille, det är 200 uppe vid trädet. Längre till höger om det uppe. Två stycken. Utkant och blå. En bike går förbi. Oh, det är andra folk som skjuter ner oss. Utanför. Jag tror att det är ganska långt här. Fast när vi kommer ut ur det öppna här blir det inte jäkligt öppet. Måste vi inte åka till en liten säker kant? Oh, det landar en dropp i zonen. Säker kant, det, det finns något sånt. Ja, no. Varken en sten, varken en skyld. Jag är lite orolig för att vi har folk nordväst som har en tungbössa. Det var en annan riktning. Det var nordväst. Okej. Osäker nu. Jag tycker vi går ner hit istället. Det finns fortfarande kant för oss. Okej. Upp i skogen framför oss är det två olika gängar.
tror de gick neråt mer. Jag har stått och kikat hitåt. Jag säger inte att det är fel sida här. Du, vart är du på väg? Kommer längre. Jag vet inte, står det jätteöppna här. För nu går över kanten, då är vi toast. Framför mig här så finns det sten. Det två stycken stänger ner för stor stenar till kanten med solen. Hundra meter fram. Jag har ingen visibility på dem. En lägger sig ner, andra springer bort en sten. Var där mot oss? Jag träffar träd över mig. De är inte de. De här framför, du ser två stora stenar där. De ligger vid dem, varsin. Ena träffar. Connection lost. Okej, okay, well, that's not good. En av dem träffar mig. Jag ligger ner och helar. Connection lost och så kraschade spelet. Va? Kom tillbaka in du. Du börjar bli nära in på nu. Blå kommer. Undrar om du är zoom. Står jag still eller? Du sitter på huk. Precis bredvid jag blir skjuten. Shit. Oh, shit. Du sitter en halv meter från blå. Jag ligger bredvid dig. Oh my god. This is not good. Vi har en ganska precis plats. Gotta get you back in. 1.20. Före de hittar dig. Skydda mig. Ja, det var han vid vänstra stenen som sköt. Ja, ja. Han direkt tittar mot oss. Han skjuter mot mig för att jag ligger bakom kanten. Han kan inte se mig. Men han skjuter mot mig ovanför mitt huvud. Han kanske bara chansar eller något. Skitskumt. Fortsätt att skjuta. Jag bara kryper iväg ner för en slänt. Han kan inte se mig. Haha, döda dem. Tog han direkt? Någon annan som sköp dem, eller så kom en annan kille bakom dem, för jag sköt en kille vid den stenen nu. Han dog direkt. Okej, 30 sekunder. De kan ha gått ner i slänten framför oss här. Ligger en död i stenen. Annat gäng. Längre bort. Det där är väl röda huset va? Oj, shit, vad hårt han träffar. Den kanske är en SLR. Jag tror det är röda huset. Nej, snipertornet. Nej, okej. Okay. Vi upptäcker snart att jag sitter bakom trädet mot röda för tecken. Han springer mot stenen måste... där. Träffa två gånger. Han måste förbi trädet. Pass på. Är han bakom stenen? Han är bakom trädet, ingen sten. Pikar du vänster sida? Sitter väl hela i blå tror jag. Han kanske har dog i blå där, eller nå? Det är fyra kvar. Kommer förutsätta att han dog i blå. Okej, häng on. Hela. Där. Jag är utkanten av cirkeln och du är mitt i cirkeln. Jag rör mig upp lite igen bara. Jag är i cirkeln. Jag träffar den kille, en rakt söder om, norr om oss. Ser trädet långt ut, höger av dem. Där är en i närheten. Granat på mig, jag slänger upp en kopp. Fick en kvar. Oh, den dog. Vad? Fick två? Båda. Fick båda. De var placerade, de gick till vadå, trädet och satt i kulor. Jo,